Det här tar pengarna slut nästa år. Övervakade av det största polisuppbåd Köpenhamn någonsin sett anländer EG:s stats- och regeringschefer till det möte som alla hoppas, men ingen egentligen tycks tro, ska leda till den definitiva lösningen på EG:s problem. Bristen i gemenskapens kassakista, som redan nämnden i jordbruket, och Storbritanniens Margaret Thatcher, medan till exempel Västtysklands förbundskansler Helmut Kohl och flera andra bromsar av hänsyn till de egna bönderna. Thatcher och Kohl träffades i morse för att försöka överbrygga motsättningarna. Och står ingen lösning att finna här i Köpenhamn riskeras genomförandet av EG:s inre marknad. 1992 ska varor, arbetskraft, tjänster och kapital kunna röra sig utan gränshinder inom EG. En försening kan bli resultatet. Kambodja att de båda supermakterna har goda chanser att komma överens också om att minska de strategiska anything that's ever been attempted before in arms negotiations between our two countries. For one thing, this is the first Russian leader, or Soviet leader, I should say, that has ever expressed a willingness to eliminate weapons they already have. Winston Churchill once said that trying to maintain a good relationship with the communists was not unlike trying to woo a crocodile. How can you convince Americans that you have the command of the kind of complex information that's necessary here, not to have this young, energetic, intelligent, tough Marxist-Leninist eat you and us up? Well, I haven't changed from the time when I made a speech about an evil empire. And I think I could sum up my own position on this with the recitation of a very brief Russian proverb. Dovayai, no provayai. It means trust, but verify. And there would be no way that I could sign a treaty just to be signing a treaty and with my fingers crossed that everything was all right. This is why it is hinged on arriving at solid verification measures. De kubanska fångarnas revolt i USA är nu över. Tidigt i morse frigavs samtliga 89 som hållits som gisslan i fängelset i Atlanta, Georgia. Då hade de kubanska fångarna fått löfte om att deras fall ska granskas individuellt. De ska inte behöva åka tillbaka till Kuba utan, om de utvisas, åka till ett annat land. Och det hela ska vara klart till halvårsskiftet nästa år. Aktiekurserna. På Stockholmsbörsen så sjönk aktiekurserna idag med nära 0,8%. Att lämna Norrköpings hamn. Sovjet har tagit ansvaret för att de två fripassagerarna lämnar Sverige så snart som möjligt. Sovjet står också för kostnaderna. Det svenska vädret blir så här imorgon.